Och då tar vi oss an den tredje och sista arvsgruppen i arvsordningen. Vi befinner oss precis som tidigare i ärvda balk och dess andra kapitel som heter om skyldemans arvsrätt. Men vi kan ju tänka istället, eftersom det är lite krångligt språk, att det kan lika gärna stå arvsordningen. För här har vi den så kallade arvsordningen. Vi har tittat på första paragrafen i andra kapitlet som innehöll första gruppen. Och andra paragrafen har vi också tittat på som innehöll andra gruppen. Och nu befinner vi oss i tredje paragrafen som innehåller den tredje arvsgruppen. Jag ska säga det också, att en arvsgrupp kan heta arvsklass eller parentel också. Men jag brukar försöka hålla mig till arvsgrupp. Vi ska börja med något som är viktigt här. Det är att lever inte arvlåtarens föräldrar, syskon eller syskons avkomlingar. Det vill säga det är de som fanns i andra arvsgruppen. Om de inte lever, ja då kan tredje gruppen vara aktuell. Det vill säga då att finns det någon i arvsgrupp 2 som lever så kommer allt arv stanna där. Och när vi gick igenom arvsgrupp 2 innan så fick vi lära oss att samma förutsättningar fanns fast gentemot då arvsgrupp 1. Så att finns det någon i arvsgrupp 1, så kallade bröstarvingar, så stannar allt arv där. Då går det inte vidare till arvsgrupp 2. Så ja, förutsättningarna för att det ska komma något arv ner till de som finns i arvsgrupp 3, det är helt enkelt att det inte finns någon i tidigare arvsgrupper. Det finns inga bröstarvingar, barn, barnbarn till den avlidne. Det finns inte heller några föräldrar till den avlidne och inte några syskon eller syskonbarn till den avlidne. Då är vi på tredje gruppen. Här har vi far- och morföräldrar, det vill säga farmor, farfar, mormor, morfar. Då ärver de då lika lott. Om någon av dem är avliden, om någon av farmor och farfar inte lever till exempel, ja men då kan deras barn ta deras lott. Och farmor och farfars barn i förhållande till den avlidne, ja det blir ju farbröder och fastrar. Och det kan vara motsvarande då på morsidan, det vill säga morbröder och mostrar. Det här ska jag försöka rita lite kortfattat nu. Vi utgår återigen från att vi har en huvudperson som vi kallar för avliden. Och det är hela tiden utifrån den avlidnes perspektiv som vi tittar när vi ritar våra lite halvtaskiga släktträd här. Här så måste vi då först rita ut att någon gång har ju den här personen i alla fall haft en pappa. Och en mamma. Och de finns ju då i andra arvsgruppen. Så i det här fallet, för att vi ska komma vidare till arvsgrupp 3, så måste vi helt enkelt konstatera först att både mamma och pappa är avlidna. Och att det då inte finns några syskon till den avlidna eller syskonbarn. Då kommer vi till arvsgrupp 3. Pappa här i sin tur i förhållande till den avlidna har ju också en gång i tiden i alla fall haft en mamma och pappa, som då i förhållande till den avlidna i det här fallet då blir farfar och farmor. Och mamman till den avlidna har ju också någon gång i alla fall haft en mamma och en pappa. Det vill säga morfar och mormor. I förhållande till den avlidne. Vi pratar hela tiden i förhållande till vår huvudperson, den avlidne här. De här finns då i grupp 3. Rum 1. Jag frågar mig inte varför jag alltid skriver stort G och litet R. Ni får helt enkelt leva med min lite konstiga sätt att skriva. De befinner sig i grupp 3, rum 1. Vi går vidare här, eller vi stannar där förresten, förlåt. Och sen så ska vi rita lite siffror här. Vi tänker oss återigen här att den avlidne i det här fallet har 200 000 i kvarlåtenskap. Och då så har vi konstaterat tidigare då att då ska 100 000 gå till denna sidan och 100 000 gå till denna sidan. Mamma och pappa lika lott.
Sen fortsätter då den avlidne pappans del upp i förutsatt att både mamman och pappan är avliden här. Annars så stannar det om vi hade tänkt oss att till exempel mamman levde men pappan var död. Ja, då hade ju 200 000 stannat där. Men i det här fallet så är både mamma och pappa avliden när vår huvudperson avlider. Och då går de här 100 000 upp där och de här 100 000 går upp där. Och sen så delar de där uppe lika lott. Det vill säga 50 000 var. Ja, det var mormor, morfar, farmor, farfar som är då med lika lott. Och de fanns i grupp 3, rum 1. Vi ska ta oss vidare till grupp 3, rum 2. Där har vi tänker oss rita hitåt. Att farmor och farfar, de hade ytterligare 2 barn. De hade ett stycke. Oj vad det blev vackert. Farbror. Och en faster. I förhållande återigen till den avlidne så har vi faster och farbror här. Sen så tänker vi oss då att till exempel farfar är avliden. Då kommer grupp 3, rum 2, ärva genom den så kallade istadarätten. Som alltså innebär att en senare arvsgrupp ärver ett senare rum inom en och samma grupp ärver ett tidigare rum inom en och samma grupp. Så istadarätt som betyder istället för. Man ärver istället för någon annan. Och i det här fallet så får vi då lika lott på dem också. Och de tar då farfans del, det vill säga 25 000 var. Här stannar vi för att grupp 3 går inte längre. Vi hade kunnat rita vidare här nedanför till exempel faster, att faster hade barn. Det hade ju då blivit i förhållande till vår huvudperson, den avlidne, så hade det blivit kusin. Men kusiner ärver inte. Utan det är så här långt som arvsordningen sträcker sig. Vill man att en kusin ska ärva så får man helt enkelt testamentera till sin kusin. Och det har jag en egen lektion om. Separat lektion som handlar om testamente och förutsättningarna för det och vilka begränsningar som finns i möjligheterna att testamentera. Hoppas att det här kändes bra. Tack!